Det är uppdukat för fest på restaurang Aptit. Vi har bjudit hit fotbollsspelare och tränare från lagen från Allsvenskan ner till trean. Och det här kommer utmynna i en rad tv-inslag på alltidfullsatt.se där ni får möta dem inför premiärerna. Du Simon, vad blir det för mat ikväll till gästerna? Vi kommer bjuda på en citronsmaksatt risotto, klarpastekt kycklingmust. Kyckling, äter de det? Det tror jag. Både protein och kolhydrater. Underbart. Du förresten Sibor, vem vinner division 1? Eskilsminne. Ja, de måste ha mena damerna va? Eskilsminne och Hitta och Statena har vi där. De kommer ni naturligtvis få träffa i de här inslagen. Häng med oss på Alltid Fullsatt.